Okej. Kan man öva på kris? Bli bättre på hur man hanterar krissituationer. En som forskar på det är Jori van Laare. Hej. Hej Jori. Hej. Hur mår du? Jag mår jättebra. Naturkatastrofer, att det stormar eller snöar jättemycket och du kan inte gå till affären och köpa mat. Men det kan också vara att dricksvattnet inte kan drickas längre eller att man blir sjuk av det. Det kan vara allt möjligt och det är egentligen det som vi lär ut till de organisationer som vi tränar. Du utvecklar rollspel då för till exempel organisationer och kommuner? Jo, det stämmer. Vi försöker skapa en situation så att det för de organisationer upplevs som att den här krisen händer på riktigt. Vi kan ringa upp alla möjliga konstiga samtal, att någon ringer till kommunen, oj nu brinner det här. Tidningen skriver alla möjliga saker. Korsberga isolerat, ingen ström, ingen värme, invånare förtvivlade. Ingen ström, ingen värme. Så ska de ju göra som de skulle göra om det är kris. Och så utvärderar vi på slutet hur det gick. Har det ballat ur någon gång? Jag har en gång varit med om att det började hända saker som vi inte hade förberett. Aha. Så det var något annat som spökade. Någon som hade kommit på att jo, men nu är det ju också Säpo som är inblandat och kommer rusande mot den här kommunen. Och vi i spelledningen tittade om varandra och tänkte, det vet vi inget om, vad konstigt. Vi kan ju naturligtvis ge en utbildning i ett klassrum och säga att när det är vattensmitta, då ska du skriva ett meddelande på webben. Det gäller kokning i 3 minuter för alla medborgare. Och då tycker alla, ja men det är väldigt lätt att göra. Mm. Men det blir en annan sak när vi spelar det här på riktigt. Och det sitter då en person som faktiskt ska skriva hela meddelandet. För att då blir det ju lite, ja men hur ska jag formulera det? Och sen ringer vi då in alla möjliga samtal från människor som undrar, ja, om katten ska dricka, ska det också kokas i 3 minuter då? Får jag duscha? För att då kan jag kanske också, vi skuggar ju personen och följer efter dem hela tiden för att titta hur de gör och vad som går bra och inte går bra. Och jag har en gång stått med en person framför ett mötesrum och hon hade fått till sig jätteviktig information. Men hon blev jätteosäker. Ledningen sitter i mötet här med stängd dörr. Aha. Får jag kliva in med den här informationen eller inte? Så tittade hon på mig och då sa jag, nah, jag är inte här, jag var en skugga. Så, får bestämma dig själv, vad tror du? Är det så pass viktigt? Mm. Och sa hon, ja det här är jätteviktigt. Ah, och då klev hon in och sen tog vi upp det i utvärderingen. Tyckte ledningen att det var okej att hon bara hoppade in mitt i deras möte? Ja, ah, det tyckte ledningen var jättebra att hon gjorde. Joris krislåda. 5 viktiga saker som man ska komma ihåg när det krisar. Det första är en väckarklocka i början av krisen. Att man ska larma all sin personal. Men också medborgarna. Spegel. I en kris är det jättemycket information. Det händer ju väldigt mycket saker. För kommunen är det viktigt att man tittar i spegeln. Vad av all den informationen är viktigt för mig? Syltburken. Det är framförallt viktigt för den högsta ledningen. Att de inte sitter med fingrarna i syltburken. De ska inte vara i detaljerna. Taktpinne. I kris är det kaos och panik och rörigt. Det är viktigt att någon skapa lite ordning och säger, nu är det krismöte varannan timme. Sista, man ska titta framåt i krisen. Vad händer imorgon och gör för morgon? 1, 2, 1, 2. Jori, tack så mycket. Härligt. För att du ville vara med. Ja, det var jättekul. Var det du? Ja. Jättekul. Ja.